Då ska jag bestämma en primitiv funktion till den här då. Och då är det ju så att om jag har e upphöjt till någonting och deriverar det, så blir det just e upphöjt till det här någonting. Och finns det en konstant här, så kommer den ner före här. Så om jag ska ta fram en primitiv funktion, så får jag alltså då f av x är lika med. Jag har det här 3, eller e upphöjt till 3x, det får jag. Men om jag skulle derivera den här, så kommer jag alltså 3 ner före. Och då skulle den här då funktionen bli 3 e upphöjt till 3x, och det blir den ju inte. Så därför ska jag dividera med 3 här, alltså jag deriverar med den här koefficienten som står där. Sen så är det så att det kan finnas en konstant, som när jag deriverar den här primitiva funktionen och kommer tillbaka till min ursprungsfunktion, så kommer den här konstanten att försvinna. Och så sen så löser jag stora f av 0 är lika med 1 och bestämmer talet c. Så jag skriver då f av 0 är lika med 1 medför att e upphöjt till 3 multiplicerat med 0 genom 3 plus c ska vara lika med 1. 3 gånger 0 är ju 0, så jag har e upphöjt till 0 genom 3 adderat med c är lika med 1. E upphöjt till 0, det är ju 1, så jag har 1 genom 3 här adderat med c är lika med 1. Så jag tar och subtraherar en tredjedel från båda sidor, så får jag att c är det samma som 2 tredjedelar. Så svar då min primitiva funktion. Är, då skriver vi stora f av x är lika med e upphöjt till 3x genom 3. Adderat med den här konstanten som är 2 tredjedelar. Sådär.